Betelkapellet på Kyrkogatan. I bakgrunden skymtar Mora Tidnings fastighet och gamla posten där Berners konditori också har legat. Elbolaget i gamla apotekets lokaler efter Kyrkogatan, där Sparbanken är idag. Eliassons skoaffär. Nyströms fastighet på Kyrkogatan. Och Oscaria skymtar i bakgrunden. Autoservice och Nyströms herrgruppering låg tillsammans med Hotell Moragården. Jonsson Möblers uthus mot Moragatan, där de även då hade tapetserarverkstad och lager. Modins lager mot Moragatan. Gårdskaren Lennart Asp Sandar, han var mångårig trotjänare åt Diös. Jonsson Möbler från Moragatan. I bakgrunden Modins fastighet. Dahlmans fastighet på Moragatan. Skomakare Bengselius fastighet och Frälsningsarmén i korsningen Fridhemsgatan, Kyrkogatan. I bort Vinlövska fastigheten. Här pågår grundarbetena för fastigheten i kvarteret Glasmästaren. Metodistkyrkan i korsningen Kyrkogatan, Hantverkargatan. Den byggdes 1896. Mora Tidnings fastighet med Werners konditori i bakgrunden. Lindstrands damfrisering och Bodéns frisersalong. I frisersalongen var ett av Moras första mjölkmagasin beläget. Mäxgården med Hellströms färg, Broströms och Aspelins glasmästeri. Modins fastighet på Kyrkogatan. Och i samma fastighet finns också Sedlunds möbler och Mona Frukter. Här ska nya EPA byggas. Till vänster skymtar Törns resandevåning. Mora Tidning. Jonssons möbler från Kyrkogatan. Svenngården med Modins lagerlokaler i bakgrunden. Lennart Asp och Einar Eriksson tar vara på rivningsvirket. Gamla brandstation byggd 1903 och kostade 9050 kronor. Strax intill ligger Mora Åkdomsfabrik, som var först i Mora att använda en elektrisk motor.